Ja, nu har jag förberett för att byta filter. Och här är det två tomflaskor för att samla upp spillolja och ett till bränslefilter och ett oljefilter. De ser ju likadana ut på utsidan, men de är väl olika inuti. Och här ligger en oljepump. En enkel variant. Och hushållspapper. För det blir ju lätt väldigt kladdigt, så det är bra med mycket hushållspapper. Och det är bra förstås med tidning under också. Här nere, strax under oljefiltret, sitter ett litet rör som kommer fram. Som alltså går in till oljetråget. Och på det röret så satt det här lilla locket som jag pillade bort. Och nu ska jag stoppa ner min oljepump i det hålet. Det här går inte. Det här är en superpump, tycker jag. Det finns en större modell också, och en sån har jag i peristera i min stora båt. För där har jag plats att stuva undan den. Den är ju ännu bättre. Man sätter i slangen i röret i oljetråget och så pumpar man upp ett vakuum i behållaren och går därifrån. Den här måste man pumpa själv hela tiden. Men båda har den fördelen att man inte behöver balansera en flaska som då den här utpumpade oljan ska rinna ner i. Utan oljan hamnar i behållaren. Sen är det så här att änden, alltså det som ska stickas ner i röret, den här är exakt samma dimension som röret, så det är klart det gick ju inte att få ner någonting där. Så då har jag en liten slangstump och en slangklämma som jag då sätter på här. Så då kommer ju slangen att kunna passa precis runt själva det lilla röret som går ner i oljetråget. Så nu ska jag sätta den på plats. Den här röda kapsylen, den skruvar av hela slangen från flaskan. Men den här lilla svarta, så vitt jag förstår, för det följde inte med någon instruktion till den här lilla pumpen. Den använder man för att stänga, ja det är som en kapsyl för att stänga kranen eller stänga öppningen till den här flaskan med all oljan. Är det så att jag håller den här upp och ner nu så lär väl oljan som sitter i slangen rinna ut. Men inte de här litrarna olja som är i själva flaskan. Ja, nu har jag surrat flaskan här så den inte ska välta omkull och tömma ur all den där svarta läbbiga oljan lite här och var i botten. Så. Och så öppnar jag den här svarta lilla grejen. Kan man öppna lite grann upp till också så det släpps in lite luft. Då går det mycket fortare och bättre. Den här andra pumpen som jag har i peristera, alltså den stora, ja den är väl kanske dubbelt så stor som den här. Den är på många sätt mycket bättre. Dels för det här med att man bygger upp ett vakuum som man behöver inte pumpa själv. Och när man sen ska tömma den så är den ju som en flaska som man bär i ett bärhandtag ovanför. Och sen så är det en rejäl pip. Så då bara öppnar man och så kan man tömma ut alltihopa väldigt enkelt genom den här pipen. Här måste alltihopa rinna då från flaskan. Genom slangen och ner i uppsamlingskärlet här. Ja, så nu har all olja från pumpen runnit ner i den här uppsamlingsflaskan. Och då är det bara att göra en gång till. Eller ja, tills dess att man har fått ut all oljan förstås från motorn. Ja, nästa steg det är att byta oljefiltret. Det är bara att skruva loss det. Men man behöver ha ganska mycket hushållspapper och kanske till och med en plastpåse förberedd, för det rinner ut en massa svart olja när man skruvar bort det. Och sen sätter man på det nya. Man kan ta lite olja på själva packningen när man skruvar på det nya filtret. Och då är det ju som med alla filter med gummipackning att man ska inte skruva för hårt. Och vad är för hårt? Ja, man ska skruva tills det sitter och sen kanske ett halvt varv till. Jag
tror så här, jag har en tendens att skruva på mina för löst. Jag tror att det är så att de allra flesta kvinnor är inte så starka så att de kan skruva åt det för hårt. Så, nu är det dags att fylla på ny olja. Jag skruvar loss locket till oljetråget. Och det hade jag ju öppnat lite grann innan för att jag tänker att det är lättare för oljan att komma ut om det fylls på med luft uppifrån. Men nu tar jag förstås bort det helt och jag har slagit till här med Volvo originalolja 1540 syntet. Och alltså många oljeflaskor, de flesta tror jag som jag har köpt hittills, de har ju haft som ett litet mjukt rör här som man kunde dra upp för att använda som, ja men istället för en tratt kan man säga. Man petar ner det här så kommer det rätt ner i oljetråget. Den här hade ju ingen sån. Men nu hade jag ju redan en tratt redo från när jag tömde oljan, den gamla oljan. När man fyller på den nya oljan så tar det en liten stund för den att rinna ner. Så om man kollar med oljestickan direkt efter att man har fyllt på så kanske inte all olja som man har hällt i har runnit ut ordentligt så att det syns på oljestickan. Det är klart att det här går fortare om motorn är varm. En kall olja blir väldigt trögflytande. Men man kan ändå ge den en liten stund och så tar man upp stickan, torkar av, stoppar ner och tar upp den igen och då får man ett schysst värde. Om ni någon uppmärksam tittare reagerade på att oljan var ganska så svart så stämmer ju det väldigt, väldigt bra. När jag gjorde det här oljebytet och filmade de allra flesta filmerna så då var ju oljan ny i motorn och då var den gul som olja är. Och sen tappade jag bort den där sista filmen. Så nu fick jag göra en ny med olja som jag har kört runt lite grann med. Och den har då blivit svart. Det är helt normalt, den ska bli svart. Men man kan ändå ana att i början ser den väldigt blank och fin och sen att eftersom tiden går så blir den grumligare och grumligare svart. Men den blir svart på en gång. Oljan mörknar när den värms upp och svartnar av sotpartiklar in i motorn. Och det är som sagt helt i sin ordning. Men i backslaget, där ska det vara gul olja. Så är det så att den missfärgas och blir som kaffelatte, då har du fått in vatten i backslaget och det är inte bra.